Kultur är någonting som alla ska ha rätt till. I samhället i stort och inte minst i skolan. Och i samband med starten av höstterminen så lanserades någonting som kallas för Kulturnyckeln, vilket är Skellefteå kommuns garanti för att alla barn ska få ta del av olika konstformer och kulturella uttryck under sin tid i grundskolan. Och en som haft en jättestor roll i den här satsningen är Kulturskolans enhetschef Jenny Forsell. Jätteroligt att vi får vara och se er här idag på Kulturskolan. Tack. Kan du berätta lite mer om vad den här Kulturnyckeln innebär? Ja, men Kulturnyckeln är ju som du sa en garanti för att alla barn i skolan ska få del av kultur. Från förskoleklass upp till årskurs 9. Och vi har samlat det med ett begrepp att det är en väg in. Och därför är nyckelbegreppet också så fint, för att det liksom blir en nyckel in till kulturen. Så vi har tillsammans med biblioteket, med konsthallen, med oss på Kulturskolan, alltså alla som jobbar med kultur inom kommunen, men även externa aktörer, har gått tillsammans för att säkerställa att det finns någonting för varje årskurs. Och då är utbudet ganska brett. Från att man får jobba med skolbio i en årskurs till att besöka konsthallen i årskurs 7, till att få en bok i förskoleklass och så vidare. Så ser det ut. Och hur funkar det då rent praktiskt det här? Ja, det funkar så att det finns en sida där man går in och tittar vad som är obligatoriskt då för varje årskurs. För det finns en obligatorisk del och en valbar del. Och i den obligatoriska delen så kan det vara så att det redan är schemalagt. Men det kan också vara så att man exempelvis i årskurs 7 ska besöka konsthallen, och då måste man gå in och boka den tid som passar för sin egen klass. Och så finns det en valbar del med lite sådana här plusgrejer som man kan få välja till. Just det. Hur ser arbetet just nu? Det här kördes ju igång nu på höstterminen. Hur liksom ser läget ut just nu? Ja, men nu är ju våra pedagoger och aktiva ute och har ju kickat igång det här arbetet. Vi har exempelvis alla musiklärare här på Kulturskolan är ute och har musik i årskurs 2. Men sen är det vissa saker som fortfarande inte riktigt har satt sig. Exempelvis att allt är inte bokat än för de sakerna som är obligatoriska. Så där försöker vi jobba på att trycka på ute på skolorna att kom ihåg nu att det här är obligatoriskt. Det är alla barns och ungdomars rätt till kultur. Fler kommuner har ju gjort liknande satsningar. Vi har ju även då regeringens initiativ, en kulturkanon för Sverige. Vad tycker du att vad betyder de här kultursatsningarna för i stort? Ja, men alltså jag tänker att det handlar ju om att nå alla barn. Att inte kultur ska vara liksom en samhällsfråga eller en samhällsklassfråga egentligen. Där man får kultur beroende på vad ens föräldrar prioriterar eller så. Utan i skolan så är det ju, där möter vi alla barn. Så att jag tänker att det är en fantastisk satsning som vi gör. Genom FN:s barnkonvention finns det också en läroplan som förordar just kultur för barn. Hur viktigt är det att främja och applicera det här i skolan? Ja, men det är ju som jag sa, att det är ju skolans forum, det är ju där vi når alla barn. Och jag tänker att som barn och ungdomar mår idag, med det psykiska måendet som så är ju kulturen en sån otroligt viktig del där man också får jobba med en annan del av hjärnhalvan än det man kanske normalt tänker på att skolan jobbar med. Sen har vi ju estetiska ämnen i grunden i skolan ändå. Men det här blir liksom en annan väg in med professionella som kommer in och med sitt uttryck. Fantastiskt. Och om man nu skulle vilja fördjupa sig i det här, vart kan du hitta mer information om det? Ja, men det finns på nätet. Det är bara att söka på Kulturnyckeln Skellefteå. Då kommer du till en länk och den är ju extern, så det är inte bara inom kommunen så man hittar den här, utan vem som helst kan gå in och titta vilket utbud vi har och sådär. Så det är väldigt fint strukturerat och det finns en superfin film också där vi presenterar sammanfattat vad Kulturnyckeln är för någonting. Superbra. Du har verkligen påat detta nu, så att var och en av er tar del av all den här informationen som finns om Kulturnyckeln. En jättefin satsning. Och tack till dig, Jenny Forsell, och tack till alla er som har tittat. Vi syns igen om ett par veckor.